Jag är en glad liten pojke som älskar fotboll. Ett problem har han. Det är så att de andra killarna i klassen spelar också fotboll. Men de låter han inte vara med, för att han har ADHD. Åren går och de fortsätter att mobba honom upp till 8:e klass. En dag fick han en fråga om att spela i MFF. Han tackade såklart ja och testade en träning. Det gick några dagar och till slut signade han för MFF och blev superstjärna. Med denna berättelse vill jag berätta att fast man har en funktionsnedsättning eller något annat så har man samma möjligheter som alla andra.